då är det bara att kasta sig in I litteraturens mörka gap igen. Alltså, vad håller du på med? Är det här någon typ av prank? Eller? Vad håller du på med? Är det här någon typ av prank, eller? Tänk dig själv om två medarbetare med olika maktposition inleder en sexuell relation. Då skulle det utan tvekan kunna betraktas som sexuellt utnyttjande. Hej Sofie, vad är det som har hänt? Jag kan inte göra det här just nu. Så vi släpper det här nu så... Det hade ju ändå aldrig funkat mellan oss.